One happy dog. Snurrestuan. Vargdalen. So the translation, proper translation for this one would be Wolf Canyon. Wolf Canyon. Ja, Vargdalen. Eller Vargadalen. Eller Varg, ja precis. Okej, som tips maybe. Vad sa du? Hänger från denna nu eller? Ja, så det är på eller från den där? Denna sa du? Ja, från den och nu också där. Mumma, varsågod.
tänkande. Så jävla högt. Men det är också något som lite ändrat sig för oss. Första gången vi hängde upp oss, då hängde vi så jävla högt som man fick nästan bort på. Ja. Nu är en liten fråga där. Är du? Kom upp. Kom där, ett på hopp. Jens. Ja, gör det igen. Kult med frågan. Vad fan gör vi upp i älven? Jag gillar inte den här. Det här låter. Det här var faktiskt bättre. Okej. Jag tycker att den är lite grann... kan? Va? Lite över. Jag gillar det här, funkar. Nej, men... har du din fälle på dig? Ja. Ja, såklart. Jag har flyttat en hel del på den. Den finns ju två varianter. Så. Ja, en bältesbit och en muta. Ja. Ja, jag har ju den utan. Plus att den här är mycket lättare. Ja. Är du nöjd med den här taggen? Det där, i och med att jag går dubbelt. Så ja, jag är nöjd med den för att den ger mig när jag behöver ha kutta grövre grejer, så ger han mig precis den lilla extra edget som jag behöver ha. Behöver jag gå sen på finmotoriken så har jag alltid min andra kniv också. Fast den är inte lika vass som mig. Inte lika vass? Nej. Nej.